pengar under där. Jävla bra vet du. Det är helt så. Albin. Det är dags. Upp och hoppa. Vaken. God morgon. Var är vi? Vad gör vi? Vi är på Gelleråsen, Karlskoga. Och vi ska vinna första racet med SCCC. Morning. Ready for the weekend? Always. Super excited, as you would say. Are you ready? That's the question. Of course. Nu är jag vaken. Första passet kört, hur känns det? Nej men det känns bra, jag kom väl in i det rätt fort och vi alla körde på nya däck så det gäller liksom att bara hitta piken två första varven och det kändes som jag gjorde det ganska bra. Men sen så nu gäller det ju bara liksom pusha varje varv och varje varv liksom gäller ju liksom. Nej så jag ser fram emot nästa och hoppas vi kan bygga på det. Ja. Q1, 1-2, så jävla skönt. Nu är vi där vi ska vara. Mycket bra. Bra kört av både Rob och framförallt Oliver som tog P1. Fantastic day yesterday. Secure a 1-2 start for Lestrup Racing in the first race of 2020 is something very special for myself, for Oliver, for the whole team. Everyone's worked incredibly hard over the winter to prepare everything as well as possible for this weekend. And even with that, we weren't without our difficulties. Engine number 5 in the car, or engine number 3, but second time installation. So, you know, it's testament to the hard work of the team, the dedication of the mechanics, the engineers. Obviously, qualifying 2 was also quite good for me with P3. Unfortunately, Oliver had a problem with the front left, I think it was. You feeling happy in the team? Well, you know, and then we're making you not happy. The owner is a little bit putting, you know, a bit of pressure. He's pushing hard, but it's fantastic. You know, I've had really one of the best welcomes I could ever ask for here within the team. I feel that my sort of personality, you know, fits in really well with the team. For me personally, I'm super impressed with everything that I've seen so far, and we'll only get stronger from here. Hello. Do you agree? Of course I agree. I always agree with Mr. Huffy. Not. You didn't leave a long enough pause for the lot. Thomas, race dag. Vem vinner? Jag. Mannen vi ser honom. Hur känns det? Känns pirrigt, men... det känns bra samtidigt liksom. Jag tror vi har fart i bilen. Du är redo Jonas? Nej, jag får mat i munnen igen. Du har tid att käka choklad på jobbet. Ja, det går bra nu. Du är redo? Ja, nu är jag. Du är redo, kör vi race. Det är kul. Ja, P1 och P2. Jag får bestämma vem som blir vad. Och målet idag? Oliver P1 och Rob P2. Jag ska ställa samma fråga till Emil sen. Jag tycker jag. Du får säkert inte samma svar. Fan vad gött. Grymt jobbat. Det är en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Det är du värd. Ja, tack så mycket. Tack. Fan, teamet har gjort sånt bra jobb så det är helt otroligt. Fy fan vad jag är glad. Linda, kan inte du sköta maten? Jättenöjd för Oliver. Bra kört. För Robs del. Så tappade starten lite grann, så jättebra ut, men sen fick vi en liten bestraffning i slutet där när vi kom i mål 2 men blev 4 till slut. Så det känns lite surt, men vi tar med nästa. Ja,
Torpet. Jajamän, nu är du redo. Redo. Jajamän, redo för race 3. Härligt, pallen igen. Självklart, finns inget annat. Där, vaken. Ja, mitt verdict är att bullarna är goda. Att Lestrup Racing Team har gjort en fantastisk säsongsdebut. Och vi ser vad som händer i sista racet. Jag har pratat lite med Rob här och han ska bara framåt, säger han. Och han frågar vem som har framför honom. Alla. Det ska bli skitkul här. Nej, jag är jätteglad. Jag är jätteglad. Kör på. Lars är glad. Yes. Jätteglad är han. Yeah, yeah. I agree with everything he says. He's a very wise man. He knows what he's doing. Ja, vad gick det? Bara ligga och sola hela dagen när man reser med barnen. För reverse grid tycker jag. Det var skitbra. Ja. Fan, det var bra teamfight också liksom, och vi hjälpte varandra, så det känns bra. Båda kom förbi. Ja. Hyfsat långt. Ja. Ett varv till hade ni tagit Mattias. Ja, för fan, jag väntade bara på att Rob skulle ta honom, så skulle jag också ta honom. Ja, men fan, det. Ja. Bra jobbat. Så det är 40 000. Det känns bra. Jäklar. Bästa pengklockare, bästa junior. Hello. Happy camper? Yeah, very. Yeah, a little bit disappointed about race one because I don't think we deserved the penalty, but to come back and get a P2 and a P3 is really strong. Really pleased with that. Especially with a reverse grid race. With a reverse grid race to come from seventh, and it was tough, right? It was really, really tough because it took a while to get past Michaela, but then once I got past her, the guys in front had stretched their legs a bit. But yeah, just super pleased with the team. We still have a small engine problem, so I'll leave to the boss. I mean, you couldn't really ask for much of a better start to any season, so very pleased. Well done, everyone. So what happens now? Now we go on holiday. Do you live here in Sweden now? No, you need to speak to the wife. Yes, we're moving to Scotland. For the first time this year, we'll see Annabella's family, so we're going to Spain for 10 days to relax, to celebrate a bit, and prepare for the next race in Skellefteå in 2 weeks' time. Skellefteå. It's spelled SK. In English, that's SK. Skellefteå. You can say what you want, but that's the way it is. See you then. Ciao. Oliver, hur firar vi seger i STCC? Med junk food. Varför sitter du och sover? Jag sitter inte och sover, jag är pilar. Vad gör du, Joel? Leta plasthandskar. Varför? För att vi har inga plasthandskar. Vad ska du göra med dem? Måste göra i ordning lite, som har plockat. Har de kört sönder? Lite smått bara. Varför det? Jag vet inte, du kan fråga dem. Jag känner att det kanske är värt om det blir resultat. Du hittar inga? Nej. Vad gör du, Totta? Reparerar efter Gelleråsens sammandrabbningar. Men om de fortsätter att hålla de här resultaten så gör jag det med nöje. Om resultaten däremot uteblir, då kommer jag vara lite mer upprörd.